vi står utanför vårt lager och packat upp ett mikrofonstativ med mikrofon och kabel, mikrofonhållare. Det hela ligger förpackat i en schysst nylonväska. Vi ser lite grann av det här. Det är en bra mic, det är ett jättefint stativ med bom som går att justera precis. Det är en kabelhållare också. Här kan man också justera höjden och så vidare. Så man kan väl få upp höjden en bit till om inte jag minns fel. Det kan man göra rätt ordentligt. Om man är 2 meter lång så kan man... Ja. Det går att justera ordentligt här så att man kan vara jättehögt på det här stativet om man vill. Så, och nu slängde jag ner väskan här på. Det är en nylonväska med innerligt också. Så där. Och sen här har vi modellbeteckningen. Den heter 180.066 på billebro.se. 180.066 på billebro.se.